Look at her now. We are not enough. And then dog. And then you see. Har vi en grupp kvar eller? Just det. Rosa. Ja. Oj, oj, oj. Nu finns det ägg här. Tillbaka Annie. Det ska ni göra genom att använda ditt redskap, bland annat den här hålen. Ner mot botten nu, precis. Så försök att komma ner på botten riktigt, för att jag tror inte de kommer i det. Får se vad du hittade. Ja, just det. Mm. Den får just... Försök komma ner ända ner mot botten. Ja. Vad kan det vara? Jag vet inte om det är djur. Kanske. Men det ser ut som att det är djur. Det kommer en timme. Ja. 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 Ew. Ah, true. Hmm. Går du upp något? En liten en räka. Men hon har liksom snäckor hemma. Här är det någonting. Kolla nu. Jag vet att det är det. Kolla, jag nu ser jag bajskorvar. Kolla, det där finns nämligen. Jag vet inte. Vi kan använda den här.
Åh, oh, fin den var!